Jag heter Bettina Philipsson. Jag får ofta höra att mitt liv är en Askungens saga. Min man är 35 år äldre än jag. Vi har 3 barn och bor i en våning på Östermalm. Jag föll för hans pondus och integritet och det liv han kunde erbjuda mig. Och det är det liv jag lever idag. Tack Allah för det. Men jag har en annan bakgrund. Mina föräldrar kommer från Syrien, jag har 8 syskon och mitt liv började i förorten. I det här programmet ska jag träffa familjer från olika samhällsklasser i Sverige. Är det guldgossen? Fjärna, hej! Det är cirka 1000 kvadrat, 900 kvadrat tror jag huset är. Förlåt, får jag säga att jag tycker det är lite tacky? Jag gillar inte det ordet, överklass. Varje vardag så äter vi ju middag tillsammans. Istället för överklass så skulle man kunna säga att de har stil och klass. Men medelklass är väl det som vi känner att vi... Ja, skulle någon fråga oss så skulle vi ju säga det. Hej, hej! Ja, behöver ni hjälp? Var ska ni någonstans? Brunnsgatan 6. Ja, men det här är 6E. Så att... Ja, 6E. Vad ska ni? E? Ja. Då borde E vara huset efter. Ja. A, B, C, D, E borde du vara, eller hur? Ja, jag tycker det. Ja, jag tycker det. Du håller väl med? Ja, det är bra. Ja, bra, tack. Hej. Jag ska hälsa på Ninna och hennes familj. De tycker att de är arbetarklass. De bor i en jättevilla. Bor arbetarklassen så här i Sverige? Hallå? Hallå? Förlåt att jag öppnar dörren, det börjar bli lite kallt. Kom in. Får jag komma in? Sorry. Lite oartigt kanske. Hej! Hej, välkommen hit. Hej, tack. Tack. Kom. Jag heter Ninna, bor i Nora, har 6 barn och jobbar som barnmorska. Jag tycker att vi är arbetarklass. Och det har vi alltid varit. Oj då, vad står det där? Negerbollar? Ja. Hoppsan. Det har vi. Du har negerboll eller vad är det? Där har vi receptet på dem. Ja, du vet, men det är många som tycker att man inte får säga negerboll. Jag vet det. Vill du ha kaffe eller te? Ja tack, det blir jättebra. Men kaffe eller te? Te tack. Du vill ha te? Te. Viktor, har du lust att sätta på ett te? Te och några, har du några negerbollar hemma eller? Nej, men det kan vi baka sen. Ja, det? Absolut. Ja, kan vi göra. Vad som helst. Vi tar fram lite... Har du ingredienserna då? Ja, och sen har vi ju receptet där, vet ja, du. Det är bara du följer det. Hej, hej, Bettina, hej. Viktor, jag träffar. Ja, detsamma. Det är en av de 6 sönerna. Det är nummer 2. Ja. Pojke nummer 2 som är 22. 22. Hemma, hjälper till. Ja, det gör jag. Du är tvungen, eller? Ja, jag blir tvungen, tyvärr. Viktor är just nu arbetslös. Han utbildade sig till rörmokare, jobbade en stund, men det finns inte så mycket jobb. Så just nu är han arbetslös och... Han skulle nu vilja utbilda sig till brandman. Men du har 5 barn, du kan aldrig känna med heltidsjobb och 5 ungar och städ och bök och mat och att... Kan inte bara få lämna mig i fred? Hur klarar du dig? Ja, ibland får jag mina hysteriska anfall. Ja. Ja. Vad händer då då? Du bara... Ja. Ja, då kan jag nog faktiskt ställa mig och skrika och hoppa. Och, ja, vad skönt att det inte bara är jag. Du gör också det, eller? Nej, men jag kan bli hysterisk. Men det är mitt arabiska temperament. Vi får skylla på det. Vi skyller på våra sydländska temperament. Exakt, men det är det ni gillar också. Ja, eller hur? Nu lyser änglarna av sommars alla blommor. Surrar bin och fåglar sjunger överallt. Okej, tack. Vad gullig det är. Härligt att resa med en man, tycker jag. Kan du bära mig på ryggen också? Va? Kan du bära mig på ryggen? Hello, thank you very much. Kan jag bära dig på ryggen också? Ja, det var det jag sa. Det ringer nu som vanligt. Ja, det känner jag. Noppe är en person som jag lärde känna när jag var 21 år gammal. Vi klickade ganska direkt. Noppe är en otroligt lättsam person. Det finns ingen som inte gillar Noppe. Ja, tryck då. Jaha, ska man trycka? Han är otroligt glad, positiv. Jag har aldrig hört Noppe nästan säga någonting ont om någon. Och det har faktiskt jag gjort. Nej, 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 nej. Du ska trycka in den där så öppnas den.
526. Försök inte. Så. Wow. Det här måste ha varit mitt rum. Ja. Ja, jag tror jag vill byta faktiskt på riktigt. Alltså allvarligt så kommer jag byta. Jag vet vad som hände. Nej, berätta. Jo, för jag har ju bott så mycket här så att jag fick uppgradering. Nej. För samma pris. I'm sorry. Det kommer jag se till så att jag får det, kan jag lova dig. Ja, men jag går ner till receptionen. Erkänner du avundsjuk? Ja, men vänta, det här ska jag fixa. Men när Martina är med, då står det aldrig still, kan jag säga. Det händer alltid någonting. Och ibland vet man inte vad som ska hända. Men det är det som är en del av skärmen med Martina. Hör du, greven, öppna dörren. Tja! Hur gick det? Fick du något? Nej, det fanns inga rum. Så vi byter. Första gången jag träffade Martina följde jag pladask för henne. Och sen har vi blivit väldigt, väldigt nära vänner. Och vi har, ja, vi har något speciellt ihop. Vi har väl lite samma humor. Vi skrattar ofta åt saker som kanske inte alla andra skrattar åt. Här, vi har fruktansvärt kul ihop. Det går bra nu, hör jag. Ja, det går riktigt bra nu. Kan jag ge mig den där klackringen som har på lillfingret och kanske går på det? Jag gör ett nytt försök. Slit och släng din festliga Cadillac. Slit och släng din fina båt. Slit och släng din toppen bungalow. Det skrattar jag blott åt. Turnbull & Asser är en elegant herrbutik i London som säljer kläder mycket till överklassen, men också till andra, för att engelsmännen har ett annat öga för mode, eller för herrmodet, än vad svenskarna har. Vet du vad jag tycker är härligt att komma in här? Det är alla färger. Så färgglatt. Jag älskar det. De är inte rädda för färger här. Nej. Ja, jag tycker det är en underbar butik. Och hela inredningen är ljuvlig här inne. Här. Det här är alltså att man svimmar. Det är det. Kolla den. Ja, den var vacker. Det här är lustigt, därför att det här har ju varit... De var ju ganska ensamma om det här till att börja med. Och sen så började det mer med, nu har ju varenda människa såna här. Och då har ju många av mina kompisar slutat med såna här, för de tycker att alla andra har det. Just det. Noppe är otroligt modeintresserad. Och det har han fått efter sin pappa, som var en märkessnobb. This is a whole new world to understand. It's very important word, yeah. I can tell you. Yeah, it's very... Michael agrees with that. I do indeed. There we are. Michael, thank you very much. Sir, you're welcome. It's very good to see you. See you soon again. Okay. Thank you, Michael. Right, nice to see you. Have a nice day. Right, thank you. Thank you so much. Thank you. Right. Thanks, bye. Bye-bye. So. Ska det tränas lite, va? Äntligen. Kom då. Jalla. Får se, får du in fötterna där? Ja. Får se. Jag ska prova. Det... Om du ställer dig, mamma, så ska jag fixa det här åt dig. Vänta, jag tror man måste... Så. Och sen trycker vi på workout level. Så, ser du? Det är kul att träna, eller hur? Ja. Vänta här, får se här. Jag måste bara få in den här. Så, träna benen, det är skönt. Jag känner... Tycker du inte det är viktigt att vara snygg? Alltså, eller bryr du om hur man ser ut? Nej, inte bara snygg. Man känner lite starkare och orkar man. Jo, men du bryr dig ändå om hur du ser ut? Ja, jag bryr mig om. Ja. Men skulle du kunna tänka dig skönhetsoperera dig? Typ lyfta tuttarna lite? Nej. Skulle du kunna tänka dig göra det? Du skojar med mig. Nej, jag menar allvar. Men skulle du inte kunna lägga 50-55 000 på ett par nya tuttar? Ta bort magen istället. Eller stärka ögon. Att se bättre. Skulle du kunna tänka dig fettsuga magen då? Inte. Nej. Du vill träna istället. Träna. Komma i form i träning. Okej, trampa då, annars kommer man inte i form. Kom igen. Man orkar inte. Det blir ont i ryggen. Kom igen nu, träna. Du måste ju röra på benen. Mamma, du ser levande död ut om jag ska vara ärlig. Levande. Jag tror att många röker och snusar faktiskt, tror jag.
de överviktiga. Man kan tro att alla i arbetarklassen är väldigt obildade. Mycket tatueringar. Jag tror att de har skinnsoffer hemma. De här vanliga så här, villa, Volvo och Vove typ. Jag tror även att de har foppatofflor. Jag kan känna att arbetarklassen har ju en förmåga att ha väldigt stora hundar. Mannen kallar frun för regeringen och frun kallar mannen för gubben. Att äta tacos på fredagar tror jag. När man kommer hem till någon i arbetarklassen så ser man en tavla där det står carpe diem. Fånga dagen betyder det på svenska. För mig, när någon säger ordet arbetarklass, då tänker jag så här, gruva, industri, fabrik, lastbilschaufför. Jo, jag tänker, kan du skämma bort barnen med pengar eller har de månadspeng eller hur funkar det? Ja, de får månadspeng och de äldsta har ju sina, jag menar, den som är 18, han har ju sitt studiebidrag som kommer in på sitt. Det är aldrig så att pengarna har tagit slut, kan jag få mer? Jo då, det gör det. Ja. Men så vi har ju inte så att jag kan ge dem hur mycket som helst heller. Vår ekonomi är ju inte så att vi lever i överflöd med pengar. Långt därifrån. Det är ju många munnar att mätta. Så att visst har pengarna slut i slutet av månaden. Det gör de. Och får man träffa den där byracken eller hur? Ja, vi tar den lilla vännen först. Okej. Okay. Är de rädda? Senan, du får... Jag bara, kan man fly där? Jag är uppvuxen i ett muslimt hem och enligt islam så får man inte röra hundar för de anses orenliga. Och på något sätt haft en inbyggd rädsla mot hundar sedan jag var liten. Så att, och den sitter ju självklart kvar. Kom sedan, kom för att hälsa på Martina. Hej. Kom för att hälsa på Martina, kom sedan. Exena heter hon, det är krigadrottningen det här. Okay. Eller krigarprinsessan. Hej. Så, hon var inte så tokig eller hur, Batina? Eller vad säger du? Är det med nummer två där inne? Bästet. Är det polan? Ja, brorsan. Ja, men tjena. Hej. Tja, Oliver. Hej Oliver, Batina heter jag. Tjena. Du är bror, storebror. Ja. Nina, det är min äldsta bebis. Okej. Okay. Du har ju sex bebisar här i nästa. Är du, jobbar du eller vad gör du? Jag jobbar. Ja, vad jobbar du med då? Jag är säljare. Okej. Okay. Vi släpper ut bästet. Kom, baby, kom! Oh my... Han blir bara större. Kom, baby, här får du hälsa. Hej, hej. Ja, hej. Jag bara, hej, hej, hej. Vi har många djur. Vi har ju två hundar. En fågel. Vi har en ödla. Ja, och sen har det nu kommit in en orm hos oss. Fast den vill jag absolut inte ha här inne. Nej, Victor, spänn! Du får inte! Du vet att jag kommer få ett av mina hysteriska anfall. Ha? Förlåt, mamma. Nu är det kommer nej. Nej, nej, nej. Ta den, ta den, ta den, ta den. Du, får jag bara fråga, Oliver, varför har du så många tatueringar på dig? Det är coolt. Vad är det som är coolt, tänkte jag? Jag tycker det är snyggt. Ja, hur många tatueringar har du? Många. Du har lite på bröstet, alltså. Vad står det där? Mm. Det är spanska. Vad står det? Vad som inte dödar det här där. Har du något på ryggen? Mm. Får man se hur det ser ut, eller? Oj, hoppsan. Oj, hoppsan. Ja, det var lite svärd och grejer. Men är det en sån här psykodocka där till höger? Ja. Jag och Oliver var ju väldigt tatuerad. Och jag ska ju sluta vara fördomsfull mot tatueringar. Men jag känner väl någonstans, man behöver inte tatuera hela kroppen. Oj, hoppsan, vad hände? Du var foppatofflor. Jo då. Det finns ju en fördom också om att alla arbetarklassen har foppatofflor. Det gör det. Tror du det stämmer? Inte en aning. Tror inte det. Men du har det? Ja. Toppen. Limegröna, de syns också. Skitsnygga. Hoppsan. Hur ser du på din framtid? Har du några drömmar? Jag tänkte bli rik. Ja. Vad vill du bli rik på då? Nej, det vet jag inte. Alltså, bli rik vill ju alla vara. Man vill ju ha mycket pengar och inte jobba så mycket. Så du vill tjäna pengar utan att jobba för det, kan man säga? Ja, ungefär. Tjäna pengar på andra. Ja. Vad tror du människor med mycket pengar gör då som inte du kan göra? Ja, spendera pengar till exempel. Jag tror möjligheten öppnas mycket mer när man har mer pengar. Nu skiter hon då. Jaha, nu skiter hon. Ska jag ta... Åh, det är gult! Det är gult! Ja. Nej, du får ta upp det där. Nej, du får ta upp det. Nej, du får ta upp det. Nej. Jag är för... Åh! Klart du ska ta upp det. Ja, du, nej, titta, den står ju. Ja, kör hårt. Kan jag betala mig ur det här, tror jag? Nej.
20 spänn. Nej. Du får 40, en tia för varje bajerkorv. Nej. Det är värt att sluta göra det. Nej, men vad... Du får ta en i taget. Alltså, det var så där. Så greppar du tag i den. Den var äcklig. Ja, kör hårt. Vad konsistensen på den här pajekorven. Kör hårt. Men du får ta på sen. Jag bara kastar den. Ja, det gör det. Toppen. Tack och mixen. Du hjälper gärna till med maten. Dina ungar, de hjälper aldrig till, eller? Ja, titta, där sitter en och jag vet inte den andra sitter. Nej, nej. Där har vi en som satt med mobilen alldeles nyss, eller? Viktor, jalla, kom hit och jobba. Jag kan säga så här, Nina. Ja, jag önskar att jag hade hälften så mycket energi som du har. Jobb och sex ungar och kämpar och sliter och får vardagen att gå ihop. Jag måste faktiskt säga att jag beundrar dig. Ninas vardag skiljer sig jättemycket från min egen vardag. Dels så jobbar ju Nina natt. Hon har massa hundar och djur och det bara rullar på för Nina. Har du en annan skärbräda? Ja, men... Det största privilegiet i mitt liv det är att slippa känna stressen över hur ska jag få ihop det till mat den här månaden eller shit, hur ska jag hinna hämta barnen från skola och dagsaktiviteter? Nej, jo, jag tänkte så här, kan det vara så att Viktor inte har... Att det finns ingen riktig hunger för han får allt serverat. Kan du känna, Viktor, att ja, det är rätt bekvämt med allt det här? Det är riktigt bekvämt, jag måste hålla med. Skönt att bo hemma hos mamma, slipper man ju tvätta och laga mat och sånt där. Är det så du brukar vara här? Du står vid grytorna och Kate jobbar. Vi delar ganska mycket på det. Det beror på vem som är väg och jobbar. Ja, precis. Ja. Men ni delar på hur så ser det. Men vi kom fram till att Viktor kommer lindrigt undan. Ja, det gör han alltid. Är det så? Ja, han har alltid varit så. Han har smyger bakom storebror jämt och tar storebror tagit stryk och sånt där. Men du blir ju ledsen igen där. Nej. Jävla slaveri. Är det så att man i arbetarklassen äter tacos? Kan jag, vet jag inte. Nej. Vi äter tacos och vi är arbetarklassen så... Ja, jag tycker det är enkelt. Och alla barnen tycker om det, annars är det så svårt att få... Alltså, när jag gör någonting, om jag gör mig till och gör någonting speciellt här. Nej. Du gör ju tacos. Nej. Ja, eller du kan börja här borta. Killar, sitt ni. Hjälp inte till för guds skull. Jo, den lilla han hjälper till. Ja. Varsågoda, hoppas det smakar. Varsågod. Ja. Det är inte så när man äter så här fint. Man ska ha bestick till olika maträtter. Hur äter man? Inifrån ut eller utifrån in? Utifrån in. Utifrån in. Kan man äta med händerna också? Det är men det har jag gjort hela mitt liv, kan jag säga. Det är tacos. Med pita, bröd och grytor. Ja. I love it. Det är det bästa. Men oftast lägger man ju när det är förrätten och sen... det är så som det serveras. Först kommer förrätten, då börjar man med den. Sen kommer huvudrätten, så går man liksom inåt. Sen brukar ju efterrättsbesticken ligga ovanför en gaffel och en sked. Och då kan man välja om man vill ha gaffeln eller skeden. Fan jobbigt. Ja, jag gillar ju sked. Fast det är finare. Det anses finare att äta med gaffeln. Minigaffeln. Ja, det är därför vi äter med gaffeln. Ja, exakt. Eller hur? Vi är fina. Vi är fina. Här är vi fina familjer. Det är vi som är fina. Det är inget som... Tina. Mm. Okej, okay, så här bor de två minstingarna. Och här bor du och... Gubben. Gubben. Vad gör ni när ni ska mysa lite då? Ja, då får vi dra igen de här... Det är inte så ljudisolerat, va? De här ljudisolerade väggarna och det syns ingenting. Nej, det är inte alls genomskinligt. Jag står med Nina och tittar lite... Jag är lite oroligt och tänker, vad ska jag sova? Jag är van vid flotta lev. Jag kan ju bo här själv kanske. Nej, du ska bo där alldeles själv. Ytorna här hemma hos oss är fördelat på mindre rum. Och vi har ju prioriterat att barnen ska få, de stora barnen i varje fall ska få varsitt rum. Jag kan ju sno brorsans rum där inne. Om du vill sova lite själv, ja. Ja, var ska han bo då? Han kan sova hemma. Vi skjuter ihop sängarna här så har de dubbelsäng. Toppen. Se, titta vad duktiga ni är. Ursäkta, men vad gör du i min säng? Jag lagar upp. Jag ska sova, jag är faktiskt trött. Ja,
Jag umgås med hela familjen då. Ja. Vi ses då. Det ja. Ha det gott, hej då. God natt på er. Tack för idag. Hej hej. Jag tänkte jag tar det bästa rummet och det här var det bästa rummet. Så, det här blir toppen. Skönt, då kan jag rulla här lite utan att bli störd. On the road again. Kate är pappa i familjen och han är lastbilschaufför. Ska jag öppna något så ska jag smutsa ner det? Ja tack, en riktig gentleman. Kommer man upp i den här bilen? Det är bara klättra. Det är bara klättra. Ska jag sitta här? Ja, välkommen till mitt nya kontor. Tack, stänger vi. Är det många som har fördomar om ditt yrke? Wunderbaum, överviktig, outbildad. Outbildad till att börja, men det tycker jag inte man är. Man, och med ansvar har man ju med att sitta och åka runt med en lastbil som väger 60 ton. Och skulle, man måste ju tänka hela tiden på vad man gör och så. Mm. Jag tänker mer att man inte har gått ut universitetet. Kan det vara så? Själv känner jag, som man säger mot Ninna som har en sån utbildning, så ibland känner man sig lite sådär att varför har inte jag gjort så för? Mm. Vi har hört att man ska ha massa så här bilder på massa pinupper i en lastbil. Stämmer det? Det är nog många som har det. Det är det? Ja, det tror jag. Med almanackor och grejer. Och det var finns det. Var du gömt dem då? Vilket fack? Jag vet inte var de finns i den här bilen. Jag blev så förvånad. För att Kate är varken överviktig. Han har med sig matlåda. Han hade inga pinupper. Och jag rotade i lastbilen så jag... Ninna kan vara lugn. Och dessutom jobbade han i dagtid. Han har ju stor familj och hela den här biten. Liksom. Så att han... bekräftade inte varken svenska folkets fördomar eller mina fördomar. Men Kate sa själv att han har varit inne i många lastbilar där det sitter massa pinupper på väggarna. Så att lite av fördomarna är sanna. Jag ska träffa Ninna här nu utanför förlossningsavdelningen i Örebro. Jag ska följa med henne en dag på jobbet, eller snarare en natt på jobbet. Jag jobbar nämligen som barnmorska. Är du färdig, Bettina? Ja, jag kommer. Vad snygg du blev, hörru. Lite för små skor, man har ju storlek 41. Så ska man ha händerna i fickan sen? Nej, ja, du får ha dem hur du vill. Jaha, okej. Okay. Jag gör som du, jag härmar dig. Hej, hej. Nina ska få ta över en patient som väntar sitt andra barn. Hon har väl mått bra under graviditeten. Hon har växt som hon ska. Och hon har haft verkar sedan i morse. Okej. Okay. Ja. Ninna är en kvinna som utstrålar värme och framförallt en energi där ingenting är ett problem. Jag fixar. Hon är en sån där som får mig att känna mig som en riktig liten latjävel. Då ska jag känna så bebisens huvud har kommit ner. Här ska du känna på magen, Bettina. Här ska du få se, ska du få känna på huvudet. Känner du den? Nej. Ja, där. Där. Känner du? Häftigt. Ja, häftigt. Jag känner mig lite obekväm för att någonstans kan jag förstå att människor kan tycka att det är lite påträngande. Och jag kände att borde jag vara här överhuvudtaget? Barnmorska har alltid velat bli. Ända sedan jag var liten har det varit min dröm. Och nu har jag världens bästa jobb. Klockan är 3, jag är svangtrött kan jag säga. Jag vill bara gå och däcka den här soffan just nu. Tänk fan att göra det. Bettina? Bra! Sandra. Trycka på till, trycka! Grattis! Alltså, det var helt fantastiskt. Det var fint. Oh, gud. Ja. Men jag är så tagen. Jag blev ju tårögd där inne. Ja. Det var så surrealistiskt att helt plötsligt så är jag med och får se när ett barn föds. Jag bara stod och tänkte, är det här verklighet? Att jag får vara med och se det här barnet födas? Tjänar man bra på att vara barnmorska? Nej, jag har ju inte särskilt höga löner. Jag tycker de inom vården borde få mer pengar. Mm.
det är ett så pass ansvarsfullt jobb vi har, så att absolut. Ska vi ta väg och mäta bebisen nu då? Mm, vad tror du då? Ja, 3 och 1 kanske. Jag säger 2998 då. 3065. Ja. Det var inte så illa tippat egentligen av någon av oss, eller hur? Kan inte du skriva 3065 på vikten där så vi inte glömmer bort den? Just det här barnafödandet och hjälpa kvinnorna att få sina barn och vara med och dela det lyckligaste ögonblicket i ett pars liv. Ja, men det är helt fantastiskt. Det är det. Ska du gå till mamma och lägga det på mamma en stund? Ja. Tack snälla. Ja, det var för lite. Gud, grattis tänkte jag säga. Ja. Grattis till nummer 7. Det låter jättekonstigt, men jag kom inte hit och hade en massa fördomar. Men foppatofflorna hade de ju, men det har min dotter också. Så att, det fanns ett zoo där hemma. Det var raggarundan och frun som kallar maken för gubben. Och det här är ju lilla gubben. De fördomar som inte stämde var, de har inga skinnsoffer. De är inte överviktiga, de röker inte, de snusar inte och Nina är faktiskt färdigutbildad. Som barn när man växer upp i det här landet så sitter man inte och tänker, åh, jag tillhör den klassen eller den klassen. Jag tror man tänker om man är uppvuxen i en kärleksfull familj eller inte. Tack snälla du att du kom och hälsade på. Ja, det är uttrevligt för att komma. Jag kommer snart igen. Ja, du bara, åh nej, nej. Så gör vi tacos du och jag. Ja, absolut. Kram på dig. Tack snälla, hej då. Hej då. Tjenare, vad kul att se dig. Lunchlåda. Det man har sett av Grete utifrån är ju en kvinna som lever ett glamoröst liv. Man besmärker mig. Att äta bossen med könet tjärde. Ser ut som en terrorist. Herregud, mamma. Ja, ja, det är deras fel att du ser ut som en terrorist. Kom, nu drar vi. Ja, jag kommer ju då ifrån underklassen. Alltså, det är ju väldigt mycket jävla bullshit. Alltså, ärligt talat. Anser du att du är med i societeten? Martina! Han vill inte uttala sig. De är mediaskygga. Och så bjuder jag på ett party så är det bara klart. Så bjuder på värsta partyt och är alla där. Tjuhu! Jag ska fixa till. Kan du vara vänlig och städa upp efter dig, ja, så att det är snyggt när jag kommer tillbaka? Ja. Livet orättvist. Stakars Bettina. Se om du har en större... Oj, hoppsan, vad händer? Hoppsan, det är pottskåpet. Det är pottan. Det har man i sviter. Ja, jag tänkte, det har man på slott och gårdar. Och så är fan i spriten. Ja, ja. Okej, okay. See you.